41 77, 52 38 eller 52 41. En grushög, det finns bilder. Nej, bilder. En bild menade jag. I er bok då. En grushög har formen av en kon med diametern 3,5 meter och höjden 1,8 meter. Så har vi. Vad blir den då? Så. Så diameter är 3,5. Så diameter är lika med 3,5. Radien måste vara dividera med 2 där 1. 15. 7. 1,75. Okej. Meter. Och höjden är 1,8 meter. Okej. Ett 10 cm tjockt gruslager ska läggas på en vägg. Hur stor yta kan täckas av gruset? Det skulle se ut så här. Så. Och sen 10 cm då. Så. Och den som vi skulle leta efter är hur stor yta den här. Den här skulle vi leta efter. Så. Hoppas att ni förstår mig. Mina sketches. Det är inte alls bra. Okej. Men. Ja. Den som vi skulle titta är att vi skulle titta på volym på en kon. Därför när vi tittar på den här, vi skulle ha volym på en rätt block ju. Rätt block säger jag, där är. Så kon. Så har vi först b multiplicerar med h. Så har vi radien upphöjt till 2 multiplicerar med b. H. Tänk att jag glömmer hela tiden dividera med 3. Inte bra, Nick Agren. Okej, då har vi radien nu då. 1,75. Upphöjt till 2. Multiplicera med pi. Multiplicera med 1,8. Då har vi dividera med 3. Då har vi 1,75 upphöjt till 2, multiplicera med 8, dividera med 3. Ja, det blev inte så som jag tänkte. Så vi gör så här, 24 tredjedelar pi. Vad blir det? Kubikmeter är det. Förlåt för det. Det är någon som smsade. Ska vi kunna ta bort. Så. Så att ni hör inte så mycket. Tog bort den där. Okej. Där är den nu. Och här skulle det exakt samma. Här vi. B multiplicerar med höjden. Vi har höjden ju. Ja, det är 10 centimeter större. Centimeter. Men vi har ju kubikmeter där. Så jag kan omvandla den här. Till. Meter. Då har jag en meter motsvarar 100 centimeter. Så det här är 10, en tiondel 0,1 meter. Bra. Så har vi den här volym, exakt samma volym. Den här. De har samma. Så vi har V kon är lika med VR. De är samma. Så vikon är, jag hade fel där, 24,5 är det. Så, 24,5 pi dividerat med 3 är lika med b multiplicerat med h, alltså den här ska jag använda. Vet vi att vi har h. Men vi har ingen b, så den b, stort b, den som vi letar efter, multiplicerar med 0,1 meter. 24,5 pi, dividerar med 3.
Så om vi dividerar båda denna 0,1, dividerar vi allihopa denna 0,1, så får vi så här 24,5p shift xp, så får vi 24,5p dividerar med 3 och sen dividerar med 0,1. Så vi skulle få cirka, b i alla fall är cirka 2,257 kvadratmeter. 41,77, 52,38 eller 52,41. En grushög har formen av en kon med diameter 3,5, så om jag gör en konborren då. Och diameter på den är 3,5 och radien naturligtvis hälften av den meter där, 1,75 meter. Okej, okay? Och höjden är 1,8 meter. Ett 10 cm tjockt gruslager ska läggas på en vägg. Så tänk på en vägg nu då. Till exempel här är en vägg. Så. Och sen tar jag så. Sen 10 cm ska det vara. Så. Så, 10 cm. Och kom ihåg att ni har meter där. Så jag ska 10 cm där. Alltså tjockt. Den som vi pratar om. Inte längden. Men höjden istället. Är lika med. Om jag omvandlar den till meter. Så har jag. En meter är 100 cm. Så den här blir 1. Så får jag 0,1. Eller en tiondel egentligen. Kanske det är bättre att jag skriver 10 hundradelar eller en tiondel meter. Bra. Kan vi göra det? Okej. Okay. Så här också. Så. Den som vi skulle leta efter är den här. Arjan. Okej. Okay. Om vi börjar med kon då. Volym på den är b multiplicerar med h dividerar med 3. Eller radien upphöjt till 2 multiplicerar med p multiplicerar med h dividerar med 3. Det är den. Men här. Rätt block ser vi. Så har vi stort b multiplicerar med h bara. Och orienterat till basytan är den gröna. Den här som är redan där. Det är det vi letar efter. Det vet inte vi än. Okej. Okay. Då behöver vi volym. Därför att den här volymen. Volym på den är exakt samma som volym som skulle planas ut i grusväg då. I ett grusväg. Så har vi radien. Som är 1,75. Upphöjt till 2 multiplicerar med pi. Multiplicerar med 1,8. Dividerat med 3. Så har vi 1,75 i kvadrat. Multiplicerar med 1,8. Så har vi 5, dividerat med 3. Så 1,83. 75 p är det den v kon. Okej. Kubikmeter är det. Så vi skulle ha samma v kon skulle vara samma sak som v rätt block eller vägen då. V kon är volym av konet är 1,8375 p. Kubikmeter är det. B, den som vi letar efter, och höjden är en tionde meter. Så om vi multiplicerar båda led med 10, med 10, så får vi 18,375 p. Och sen om vi dividerar med meter, båda led,
med meter. Så den här blir bara 2 och den här är 1 kvadratmeter. Så har vi redan b där, stort b. Så om jag räknar den här då, multiplicerar med 10 och sen multiplicerar med p, så har vi 57. Skulle kunna sätta bort där. B. Oj, var är min? B är lika med. Han är ungefär 57,7 kvadratmeter.